Välkomna allihopa till en ny video och ja, som ni kan se där i början, den här videon spelades in flera episoder kan man säga sen när Beckham kom in, så jag vet om att den är lite kan man säga gammal. Men hur som helst, vi ska ta och prata lite, det kommer vara lite post commentary och en hel del pack opening, så att jag kan kunna i alla fall prata lite, och det kommer även finnas lite gameplay, så det blir kul att se lite blandat. Först och främst vill jag ju bara, egentligen hade jag velat önska er god jul och gott nytt år, men det känns som om den här videon blev lite för sen. Men jag önskar ändå att 2021, att det kommer vara ett bra år för alla oss, speciellt för er också. Eftersom 2020 har varit lite jobbigt med tanke på det här med covid och så. Och ja, det är inte heller lättare för mig. Riktiga OGs, ni kommer ihåg att jag började med YouTube när jag var i Rumänien och pluggade medicin. Så för er som inte vet, men jag tror att de flesta vet om att jag blev klar egentligen 2017 med mina studier i Rumänien och är läkare sedan dess. Och det gör det hela inte lättare att man är läkare och det finns corona nu som ställer till det riktigt ordentligt. Det är väldigt jobbigt just nu för oss inom läkarkåren kan man säga. Och jag jobbar ju på sjukhuset men även på vårdcentral, men jag har varit nu de senaste 6 månaderna på sjukhuset. Så jag har jobbat på Sahlgrenska, jag har varit på medicin. Så jag ser precis allt det här som händer och alla sjuka människor som kommer in och allt kaos som är i sjukhuset. Och det är väldigt, väldigt jobbigt. Många klarar sig, men det är många som blir tyvärr sjuka. Folk smittar varandra, personal blir smittade, patienter blir smittade. Så det är lite väldigt liksom tråkigt på det sättet. Nu kommer den här videon handla inte om att jag pratar vad som händer i mitt privata liv. Men vad jag vill egentligen komma fram till och säga att det tar väldigt mycket på krafterna. Det tar mycket energi just det här med YouTube. Och jag älskar YouTube så mycket. Jag önskar kunna hålla på med det hela tiden, men jag... jag tror att det blir lite svårt att göra så mycket som jag hade egentligen velat önska att lägga ut videos. Jag hade självklart velat lägga ut mer än kanske en video per vecka, kanske 2 eller 3 till och med som jag gjorde back in the days, FIFA, vad var det, 14 kanske? Eller 15, jag kommer inte ihåg. Någon av de FIFA så la jag upp 3 videos per vecka, måndag, onsdag, fredag, och jag hade 3 serier pågående och det var väldigt kul. När det var den perioden och jag kunde liksom hålla på och nöta massa videos. Jag tyckte det var jättekul och jag tycker fortfarande att det är kul. Men nu har jag till och med svårt att få ut 1 video per vecka. Jag vill inte alltså att ni ska tro att jag kommer sluta med YouTube. För det kommer jag inte, utan jag tycker så mycket om det. Och jag kommer fortsätta att lägga ut videos. Jag vet bara inte som sagt om det kommer komma ut veckovis. Jag ska försöka att göra så här istället. Jag kommer behöva ändra serien för att det ska funka för mig. Jag har gjort hittills att jag spelar online-videos, allt på nätet. Alltså jag spelar in allt som jag spelar online och så lägger jag upp det på YouTube. Så det, alla mina matcher och mitt rekord, de flesta är från Squad Battles och resten har jag egentligen bara spelat in. Så jag spelar ju inte mycket online. Jag kommer göra som så att jag kommer försöka nöta lite på den här serien, Vägen till Cristiano Ronaldo då, på egen hand. Och sen några gånger då och då så kommer jag ju spela in, tänker jag, och göra en video utav det. Och sen snacka så här post-kommentera. Jag tror det är enklare för mig istället för att sitta en dag och göra allt på en gång. För det är lite jobbigt att sätta ihop med setup och så. Det är inte lämpligt just nu också där jag bor just nu att sitta och göra kommentarer. Och det är bättre att göra post-commentary och så här som jag pratar, för annars jag vet att jag är lite galen när jag spelar och skriker och så här. Och det är egentligen det som är kul. Men det håller bara liksom inte. Inte för att... det kommer ändå bli bättre överlag tror jag att kunna spela in och sen göra post-commentary så här. För då kan jag snacka lite om allt möjligt. När jag är liksom in the moment, liksom i matchen. Har jag svårt att koncentrera mig, jag tänker bara på FIFA-matcher och jag har svårt att prata om precis någonting annat som jag gör ungefär just nu, medan det är massa highlights som pågår. Men hur som helst, så den här videon spelar in nästan kanske 1 vecka eller 2 veckor efter, eller förlåt, innan jul. Och sen så har jag satt ihop massa pack openings som jag fått från mina objectives och så här. Så jag köper ju som sagt inga packs, inga FIFA-points jag spenderar, allt coins är från själva spelet.
Och det är utan att köpa FIFA points som sagt, utan jag gör dem från objectives och så gör jag massa trading vid sidan av. Och sen har jag väldigt lite tid att spela matcher, men när jag väl har så kommer jag då att spela in. Men jag tror också att jag vet inte hur ofta jag kommer kunna lägga upp FIFA-videos. Jag kommer göra så gott jag kan, men jag tror jag vill säkert börja ändra kanske lite contents. Jag har framförallt en plan på att göra en speciell video. Jag kommer inte spoila för mycket, men det är en speciell video som kommer inte ens ha någonting med FIFA att göra riktigt, utan ni får se. Jag vet inte hur lång tid det kommer ta. Jag tror det kommer vara ett lika stort projekt som jag kommer prova att göra. Och jag gör det för mig själv såklart, men också för er. Men jag vill inte säga allt för mycket, utan ni får se när det väl kommer ut. Troligtvis kommer det bli massa videos mellan kanske mig och min syster. Jag tycker om att göra co-ops och göra roliga videos. Så jag vet inte hur mycket FIFA det kommer bli. Jag tror inte, som det ser ut just nu är det lite svårt att säga. Jag vill försöka få ut självklart serien, pumpa ut lite då och då. Men bara så ni vet så är det lite jobbigt med tid just nu. Det är lite annat som pågår vid sidan av och YouTube tyvärr kommer behöva nedprioriteras, vilket är tråkigt, men jag vill inte lägga ner YouTube, utan jag vill fortfarande göra massa videos och skapa videos. Det är väl roligt att kolla på dem även för mig i efterhand, men det troligtvis inte kommer bli FIFA-videos. Jag tror inte det, men om det finns tid så kommer jag självklart lägga ut det och börja snacka så här. Jag tycker ändå det är ganska skönt nu, jag har inte gjort så många såna här videos där jag spelar in FIFA och snackar om precis någonting annat. Jag brukar kommentera över det som jag tittar på, men det är faktiskt inte så dumt, tycker jag ändå, för att kunna liksom prata ut lite samtidigt som det finns lite gameplay där jag kör online Division Rivals. Så det kommer jag säkert, jag tror jag kommer börja göra det kanske lite mer som det ser ut just nu. Jag tycker det var ändå en väldigt bra idé. Men jag kommer ha andra saker vid sidan av. Andra, särskilt den här speciella videon som jag kommer göra. Det kommer nog vara en lite längre video. Lite mer speciell. Det kommer inte ens vara spelrelaterat. Men det kommer vara speciell. Jag kommer nog inte säga så mycket mer. Så jag hoppas att jag håller mitt ord och liksom bygger på den här videon. För att den idén jag har är väldigt bra, men jag vet inte hur jag kommer att typ producera och filma den. För det kommer nog ta lite tid. Men om jag lyckas med det så kommer det nog vara ett av mina bästa videos. Men vi får se vad tiden utvisar och självklart vad det här coronasituationen, hur det kommer vara för samhället. För det kan ju ställa till väldigt mycket för mig. För jag jobbar ju hela tiden, 100% vid sidan av. Alltså det är det jag gör liksom hela tiden. Så det tar mycket tid. Och som läkare är man liksom aldrig färdigpluggad, utan man måste alltid läsa på. Det är mycket vid sidan av. Så det är inte bara att man jobbar, men det är mycket vid sidan av som man måste hålla sig uppdaterad med. Om man ska egentligen vara en bra läkare. Och jag liksom tar det ändå ganska seriöst. Jag sitter inte och latchar genom att vara läkare. Men jag hoppas ni ändå tyckte om den här videon. Skriv gärna några kommentarer. Låt mig veta vad era tankar är. Jag satt och nötade faktiskt lite icon swaps. Jag visste faktiskt inte ens att det fanns. Så jag nötade sönder det dagen innan det skulle gå ut. För att försöka få fram de här sista icon swaps kort. Jag får se vad jag kommer göra. Jag kommer säkert öppna de där packsen som ni ser i början. Och självklart kommer det bli en video på det. Säkert med live reaction, för om vi får någonting så kommer vi få förhoppningsvis något bra. Det är det vi hoppas på, det kommer vara Team of the Year. Så vi får se. Men jag hoppas ni tyckte om den här videon och hoppas ni har en bra dag, en bra kväll. Jag hoppas 2021 kommer vara ett mäktigt år för var och en av er. Och vi syns i nästa video. Ha det gött allihopa.